Vad säger du om dagens race? Jättekul att vara igång, men ja, jag är inte jättenöjd idag. Men vi står och följer er placering här. Det är en bra placering, Mona. Ja, alltså jag är så himla förvånad över att det kanske räcker så pass långt trots att det var inte en bra tävling. Det är hyfsat bra skytte, men jag tror jag gick ut lite för hårt idag så att jag kroknade lite i spåret. Och vad säger du om din lagkompis Hanna? Ja, men det är helt otroligt. Vad gör hon? Hon ligger sjua, det är helt otroligt. Vad härligt. Fortsatt lycka till, Mona. Tack så mycket. Anna, vad säger du om dagens lopp? Personal best, som Kjell-Erik precis sa. Nej, men det är jättekul. Jag är kanske inte superduper nöjd med varken skyttet eller åkningen, men placeringen är ju super. Det finns alltså ändå mer att hämta? Ja, jag vill tro det i alla fall. Ja, jag har pappa som kommer här och ger henne en varm kram till att börja med. Jag hoppas att det syns i bild. Hanna, wow, vilket lopp du gör. Ja, alltså jag fattar ingenting. Du får berätta lite grann för oss, hur var din känsla där ute? Ja, alltså jag trillade lite på första varvet. Så jag var väl lite distraherad där, men det gick bra på första skyttet. Jag var först bara orolig att är allting helt och så när jag kom in på skjutvallen. Men det gick ju bra, så ja. Och jag såg dessutom att du sköt den skjutserien på 25 sekunder. Ja, första där kändes ganska bra. Sen fick jag väl lite mer problem efter det då, men... Men då ska jag tala om för dig att du har den snabbaste skjutiden so far, om du nu är någon fler som är där inne, det vet jag inte. Ja, det låter ju bra. Du, Hanna, kunde du tro det här inför det här? Verkligen inte. Ja, visst, det är stort grattis än en gång. Du ska få springa vidare och göra intervjuer och så ger vi dig en varm applåd. Tack så mycket.